Oh. Rage quitta nu. Ja. Jävla piss. Jag kan inte köra här inne. Ja, alltså. Du lever för Anton. Jag vet. Jag skjuter så fullständigt. Det är fan dåligt. Hur kan han inte dö? Hur kan han inte dö? Han slängde fan en sändning där såg du det. Men för honom så lagger det latte. Emil. Vad obevis. Triple kill. Jaha, grattis. Jag stod bara på sängen. Det fick du för att du tog honom efter det du hade inte. Snälla! Camper! Jag? Ja, du. Smått och smått. Jävlar. Vad fan är det? Alltså, fan vad tråkig du är! Ja, men du lägger ju sönder! Fy fan, vad spyr här ute! Det här? Det var ju synd. Jag ska plusa på skit, det är så jäkla bra. Fan, kan man köra så här? Vad skriver du? Jag har inte. Vad ska du skriva? Nej! Watch my mail moment. Ja, okej, jag kollar. Du grymra fit, jag ska inte vara så här i den där. Jävla tönt, Emil. Ja, den kanske är bra. Vad vet jag?
Ja, det blir jävligt känner. Hur? Vad fan noskuppar jag honom? Helvete! Alltså rage quit att tredje matchen i rad. Snälla, ta mer. Fan, han spånade precis bredvid mig. Okej. Bakom dig, snälla, döda Emil. Jävlar, jag satt i... Skojar du?